Just nu så rekommenderar vi framförallt kvinnor som rör sig ute sent på nätterna att helst inte göra det utan ordna skjuts eller att man är fler människor som går i grupp. I helgen anmäldes ett våldtäktsförsök och en misshandel i centrala stan. Men de är inte de enda. Sedan den 20 februari har totalt 6 olika typer av överfall mot kvinnor anmälts i Östersund. Ja, jag är ledsen att behöva säga det, men jag tycker att man ska iaktta en försiktighetsprincip. För att man noterar de här 6 fallen. Vi har faktiskt en kvinna som var på väg till sitt arbete vid 23-tiden och blev utsatt för det här. Så det är inte bara i krogmiljö att kvinnor anses vara lätta byten och kastas över. Utan det har varit ensam kvinna lite senare och inga andra människor närvarande. Så att jag tycker att man ska ha en försiktighetsprincip. Men det är ju väldigt allvarligt att man går ut och säger till kvinnorna att ändra sitt beteende. Ja, tyvärr så är det så. Men vi tycker det är viktigt. Vi känner en ganska stark oro att det kan sluta med ännu värre än ett våldtäktsförsök. Och de händelser vi har haft här där kvinnor är utsatta så tycker vi att det är ett grovt våld. Polisen har vissa tekniska spår i de olika fallen. Men vädjar samtidigt till allmänheten att höra av sig om man sett eller hört något som kan föra utredningarna framåt. Är det enskilda gärningsmän eller är det flera eller hur ser det ut? När det gäller ofredande av våldtäktsförsöket så har det varit grupper upp till 3 personer. I 2 av misshandelsfallen har varit enskilda personer. Det som också sticker ut i de här är att ingen av de här gärningsmännen har varit påverkade. Det är alltså så de uppgifterna målsägarna lämnar så känns det som att de är helt opåverkade. Vilket också sticker ut lite grann. Har det varit något liknande tidigare i Östersund? Nej, det har det inte varit. Visst har vi haft enskilda ärenden genom åren, men det normalaste vi har i offentlig miljö det är ju berusade män som bråkar med varandra runt krogar och sånt. Det här sticker ut. Här är det kvinnor som är utsatta. Ett antal ärenden på kort tid.